Vietnamkoreakriget. 1 oktober 1949. Mao Zedong utropar sig till Kinas ledare efter att ha vunnit det inbördeskrig som varade under och efter andra världskriget och som tog slut i och med Mao Zedongs övertagande av makten. Kraftiga reaktioner i USA där man förlorat ännu en stat till kommunismen. USA och Sovjet frigör Korea från Japan och tar över varsin del av halvön. Tankar på återförening finns, men misslyckas då skillnaden mellan Syd- och Nordkorea alldeles stor. Syd- och Nordkorea utropar sig som självständiga stater år 1948. Amerikanska och sovjetiska trupper drar sig tillbaka från Koreahalvön, men konflikten eskalerar mellan Nord- och Sydkorea. 25 juni 1950. Nordkorea anfaller Sydkorea efter att ha fått med sig både Sovjetunionen och Kina på ett anfall. FN med USA i spetsen ingriper på Sydkoreas sida men gör stora förluster till en början. Kriget vänder när USA sätter in mer militära resurser. Nordkoreas huvudstad Pyongyang faller den 19 oktober 1950. FN-trupper under USAs ledning går mot gränsen till Kina vid Yalufloden. Kriget ser ut att vara avgjort i USA och FNs fördel vid den här tidpunkten. Kriget vänder åter när hundratusentals kineser går över gränsen och redan i slutet av 1950 har Kina och Nordkorea kontroll över hela Nordkorea. Kriget mellan Syd- och Nordkorea slutar oavgjort och länderna har fortsatt inte fred länderna emellan. 5 miljoner människor har dött i kriget på den koreanska halvön. Klyftan mellan öst och väst ökar i samband med kriget på den koreanska halvön. Under 2017 skickar Nordkorea en missil över Japan som slår ner i havet. Det här har ökat spänningarna i regionen. EU, USA, Sydkorea och Japan inför hårdare sanktioner mot regimen i Nordkorea. USAs president Donald J. Trump utesluter inga åtgärder. Även militära åtgärder övervägs, om än att han hoppas på diplomatiska lösningar. Här kan vi se en sammanfattande tidslinje över konflikten på Koreahalvön.